Häromveckan i tunnelbanan så sitter jag lite i min egen värld när jag hör hur det brakar till så att det skär igenom också mina hörlurar. Och innan jag hinner tänka så är jag uppe och står och vi är många som gör det. Och plötsligt så står vi i en cirkel omkring en man som har snavat med sin rullator. Och vi är många som går upp och det går så där fort. Och det här hade jag med mig hela dagen. Vad är det som händer när vi så där instinktivt bara formerar oss och finns omkring den som behöver? På kyrkospråk så kallas det här för kallelse. Eller mer specifikt en inre kallelse. Martin Luther säger att vi kan liksom bara vara vakna och redo. Så kommer det tillfällen till oss när vi får gå in och liksom tjäna vår nästa. Och det är också det enda sättet som vi kan tjäna Gud. En del av er har hört om fiskaren som är på väg ut från kusten för att ta upp sina nät utanför Kalifornien. När han kommer ut på djupt vatten så märker han av så pass mycket rörelse i havet så att det också skakar om hans lilla båt rätt kraftfullt. Först så vet han inte vad som är källan till det här skakningarna, rörelsen i havet, men så märker han snart att en bit bort så är det en enorm varelse som kämpar under vattenytan. Utanför Kaliforniens kust simmar nämligen också enorma valar. Den skulle rymmas här inne, men det är stora, stora djur. Han ser då att en typ av fälla som man har för att fånga krabbor har skurit in i köttet över valens rygg och vattenytan har börjat färgas röd. Samtidigt som han känner det här, kallelsen, den inre, att han vill göra någonting, så ser han också sin litenhet. Det är ett väldigt stort djur som är panikslaget. Och framför allt så känner han maktlöshet. Och så här är det ju också. Eller hur? Med kallelsen, med de här empatiska ingivelserna. Ibland så vet vi inte vad vi ska göra eller vad vi kan göra. Och det är svårt att stå i det där. Vi fick höra Anna-Lena läsa om när Maria får sin kallelse av ängeln att hon ska bli mamma till Jesus. Hon vet inte riktigt hur det ska gå till. Men här kommer också tron in då. Under sitt liv som mamma till Jesus så får hon ofta, kan vi läsa om, stå i en vanmakt inför olika omständigheter. Det finns en härskare, en despot som tvingar familjen på flykt till ett annat land. Senare när Jesus blir större och hans budskap väcker så mycket ilska och upprördhet i människor så står hon bredvid. Vad vi kan utläsa kan hon inte göra så mycket, men hon står där. Och här kommer det här in som vi precis har sjungit om, eller hur? Den inre kallelsen. Hur går den? Låt oss känna igen dig i vår nästa. Och senare i andra versen, ge oss sinnesro att acceptera maktlösheten inför det vi inte kan förändra. Men också modet att förändra det vi kan. Och i det här spänningsfältet lever Maria och många med henne innan oss. Och där hamnar också vi. En nyckel som jag vill ta med mig från Maria idag är någonting som kommer senare när hon får höra om hur livet som mamma till honom ska bli. Och då står det att Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Hon tog det till sitt hjärta, den inre kallelsen, där vi blir berörda, vår empati väcks och sen begrundade hon det. Också stanna upp och reflektera. Det är svårt att liksom stå still när det här växer i oss. Det är svårt att stå i maktlöshet. Och ofta har det också blivit väldigt fel när vi liksom inte har gjort det här begrundandet. Jag ska berätta någonting som jag själv gjorde.
En julafton så är jag och mitt ex på väg och ska fira julafton. Det är svinkallt ute, men vi är varmt klädda. Vi har ganska mycket julklappar. Och i min familj så skrapar vi trisslotter på julafton. Och nu är det jag som har fått uppdraget att ha med mig dem. Det är rätt många. Och när vi liksom rusar in för att inte missa tåget ut till Älvsjö så ser jag en kvinna som sitter och fryser och som sträcker ut sin hand. Och i den stunden så kommer det så där blixtsnabbt över mig. Dels en genans över mitt överflöd. Men också liksom hur det måste vara för henne på julafton att sitta där och frysa. Och innan jag hinner tänka så ger jag henne alla trisslotter. Ni skulle sett hennes ansiktsuttryck. Det var liksom, what the? Och när vi kommer ner i tunnelbanan och hinner ta ett andetag så säger mitt ex, men hur tänkte du nu? Jag är fortfarande så stressad. Jag tänkte, men hon kanske vinner pengar. Alltså jag ville ge. Det var det som var det primära. Jag hade inte begrundat så mycket. Och han säger ett, hon har förmodligen inget svenskt personnummer. Om hon blir miljonär, hur ska hon få ut pengarna? Och såg du hennes ansiktsuttryck och så kände jag så här, vad pinsamt. Samtidigt så tror jag att den där genuina, ibland blir det bra som i tunnelbanan. Vi formerar oss och gör skillnad. Och ibland så blir det fel. Och så är det också att vara människa. Och att vara vaken och öppen. Det finns många sådana här historier också genom historien. Hur tittar vi på den koloniala historien och också ibland hur god vilja genom bistånd har slagit fel när man ger det som inte efterfrågas. Och här kommer den andra biten av kallelsen in. Om den inre är den här ingivelsen i stunden så handlar den yttre kallelsen om vad efterfrågas här? Vad är det som verkligen behövs? Nej, det var inte trisslotter till hon som satt där när jag skulle fira jul, till exempel. Det var någonting annat. Om vi återvänder till fiskaren då, som sitter där i sin lilla båt i sin maktlöshet, så ger han sig in mot kusten och på vägen in så ber han kustbevakningen, tror jag det var, om hjälp. Och de som har resurserna begrundar, skickar sedan ut tre dykare i en snabbbåt som ger sig ut över vågorna. Hittar valen. Nu är det inte längre så mycket rörelse i vattnet, men det är fortfarande färgat rött och de ser liksom ryggen skymta. Också de med respekt inför att det är ett svårt läge ger sig ändå ner, sprider ut sig omkring valens kropp och ser då hur den har trasslat in sig i stjärtfenan, över ryggen. Och så över, ska vi kalla det för valens stora ansikte, ligger en sån här lina djupt in. De tar sina verktyg och börjar att såga. Och valen är alldeles stilla, men dykaren som är framför valens ansikte berättar efteråt att den följer varje minsta rörelse med sin blick. Och att det blir en djup kontakt dem emellan. Snart släpper den första linan, den andra och den tredje och nu simmar dykarna snabbt iväg på tryggt avstånd. Och först så är det stilla en god stund, sen börjar det att röra sig i vattnet. De får puls, men så märker de att valen tar som om det var den sista reservkraften och så pressar den sig upp över ytan så som ni säkert sett på film eller så, va? Och så bränner den ner igen. Men så saktar den in och kommer fram till var och en av dykarna ansikte mot ansikte och stannar en stund som för att säga tack för att ni såg min kamp och gjorde vad ni kunde. Och framför dykaren som har befunnit sig framför valens ansikte stannar valen en längre stund. Och när hon berättar om det här efteråt så säger hon: inget annat ord kom till mig i den stunden än att det här är heligt. Det är någonting djupt och mänskligt i oss, eller hur? När vi får bidra till varandra, när vi får tjäna vår nästa. Jag var i Myanmar när det pågick en massa hemskheter. Ni vet, militärjuntan som har tagit makten där. Och en pastor som jag kände sa till mig: det är en missuppfattning från västvärlden att det här är tiggarskålar som munkarna går med. De här skålarna,
är att munkarna ger möjlighet för människor att praktisera en viktig dygd, att ge, att bidra. Så när munkarna går ut och demonstrerar, vilket de sällan gör, och vänder sina skålar upp och ner, så går det djupt i folksjälen. För det som händer är att då soldaterna, militärjuntans, förvägras någonting av att vara människa. Eftertanke, reflektion. Låt oss inte för en sekund glömma att kallelse i vårt extremt individualistiska land är så lätt att tänka att det är bara jag och allt det här som jag tar in. Kallelsen kommer till ett vi, och där börjar kyrkans historia. Där ser vi liksom kraften i det här. När vi känner tillsammans, begrundar tillsammans och sen kommer i rörelse. När vi organiserar vår medkänsla, där kan det hända grejer.